Tidigare hade alla länder i EU sin egen valuta. Idag har 19 länder i EU samma valuta. Euro. 338 miljoner europeer är starkare tillsammans med euron. Men vem har ansvaret för euron? Det är Europeiska centralbanken och centralbankerna i länderna i euroområdet. De ger ut eurosedlar. Europeiska centralbanken ligger i Frankfurt i Tyskland. Varje land har sin centralbank. Den ligger oftast i huvudstaden. På alla sedlar finns det fönster eller portar på framsidan och broar på baksidan. En del är gamla och några är nya. Eftersom sedlar är värdefulla försöker en del kriminella förfalska dem. Men det är enkelt att se om en eurosedel är äkta. Man behöver bara göra tre saker. Känna. Titta. Titta och luta. Så det är inte svårt att kontrollera sedlarna. Nu ska vi titta på mynten. De har en gemensam sida som visar en karta över Europa. De har också en nationell sida med en bild av en berömd person, byggnad eller symbol. Nu vet du det. Så kom och spela Eurorun. Ju mer du vet om euron, desto fler poäng kan du få. Spela online på www.new-euro-banknotes.eu. Euron, vår valuta.